Välkommen till gudstjänst med målargruppen i Ekbackkyrkan i Vingåker. Vi är ett glatt gäng på 11 personer som tycker om att måla. Och några av oss skapar även på andra sätt. Men idag ska vi visa bilder som var och en av oss har valt ut just för den här gudstjänsten. Och på fotot här kan du se 8 stycken av oss medlemmar. Och det är Marie Nordström, Lena Domäng, jag själv som heter Inger Wetter, Birgitta Karlqvist, Gunnel Granberg Örming, Kerstin Eriksson, Marita Sävhammar och Anita Fagerström. 3 medlemmar har tillkommit sedan den här bilden togs, och det är Annika Ekman, Lorraine Stenberg Holm och Maggan Margareta Bratt. 8 bilder ska vi ha med i denna gudstjänsten. Målargruppen har funnits sedan 2008 och varje måndag träffas vi och målar, pratar och fikar och har väldigt trevligt. Vid 2 tillfällen tidigare har vi ansvarat för gudstjänster i Ekbackkyrkan, så det här blir 3:e gången. Det är lika spännande varje gång. Men nu får du se och begrunda och njuta av de bilder vi vill visa i vår gudstjänst. Den första bilden har jag, Inger Wetter, målat. Fyrar av olika slag har alltid fascinerat mig. Kanske för att min far var skeppare och alltid vistades på sjön, vilket även jag och mina bröder blev vana vid. Och så hade vi en morbror som var fyrvaktare. En fyr står stadigt fast och härbärgerar mycket ljus. Uppgiften för en fyr är att ge vägledning och varna för grund. En fyr som leder farkosten rätt på en säker väg genom farleden. Något att sträva efter är att kunna vara en mänsklig fyr bland sina medmänniskor. Att stå fast grundad på jorden, men med blicken framåt uppåt. Oansenlig, men bärande på Guds ljus. I Saltaren i Bibeln står det: Herren är mitt ljus och min räddning. Vem skulle jag frukta? Och ditt ord är en lykta för min fot, ett ljus på min stig. Dessa bilder har skapats av Marie Nordström. När vi i målargruppen pratar om denna gudstjänst den 24 maj så ville vi ha ett tema, och då fastnade vi för ordet drömmar. Alla har vi drömmar av olika slag, men jag tror att många, särskilt i denna tid, drömmer om att komma ut och se andra delar av vårt land och även av världen i övrigt. Och det där har Marie tagit fasta på i sina bilder. Marie är en duktig fotograf. Hon tar kort på alla sina resor och väljer sedan ut motiv till sina målningar med väldigt bra resultat. Att kunna resa igen och uppleva andra miljöer, få vidgat perspektiv på livet och större förståelse för hur andra människor har det i andra länder, det kan betyda livskvalitet för många. Nu är det inte möjligt att göra resor, varken att kunna hälsa på barn och barnbarn, släktingar och goda vänner. Men vi kan fortfarande drömma och se fram emot den dagen. Allt är återställt och vi kan börja se oss omkring igen och börja leva tillsammans. Gunnel Granberg Örming har målat bilden Moder Jord. Stefan Edman har i kyrkoalmanackan för i år skrivit ett avsnitt med rubriken Moder jord har feber, hur botar vi henne? Och där beskriver han hur vi alla kan hjälpas åt för att ta hand om vår jord. Han talar också om själens omställning, att vi kan hämta kraft och livslust ur skapelsens skönhet och sinnrikedom, lövsångaren, dagmasken, nattviolen och vattenmolekylen. Dostojevski skriver: Älska Guds skapelse på jorden, både i det hela och i varje litet sandkorn. Varje litet löv,
Varje Guds ljusstråle ska ni älska. Älska djuren, älska växterna, älska varje ting. Om du älskar alla ting kommer du att bli varse Guds hemlighet i tingen. Och i Första Mosebok 2:15 kan vi läsa: Gud satte människan att bruka och vårda jorden. Vi får göra det på vårt sätt så som vi kan. Sätta frön, plantor, odla växter av alla de slag, vattna och sköta om och ha omsorg om vår jord. Om vi inte har brytt oss förut så är det dags att visa vår jord omtanke nu. Alla är ju vi beroende av hur vi sköter jorden. I Saltaren 24:1 står det: Jorden är Herrens med allt vad den rymmer, världen och alla som bor i den. Lorraine Stenberg Holm har målat denna fina krasse. En så vacker blomma, och den drar till sig både fjärilar och insekter, och som vi gärna odlar i vår trädgård eller planterar i krukor. Att det av en knölig lök eller av små frön kan bli en otroligt vacker växt eller blomma, det är för mig ett underverk. Jag har ju sett de där pyttesmå fröna som min man Torsten skickar efter och som han sedan med varsam hand planterar i en kruka innan de ska ut i luften. Förodlar tror jag det heter. Och vilket resultat det sedan blir. Det är fantastiskt att få följa fröets väg till en ståtlig växt. Poeten Atle Burman har skrivit: När vår Herre klär sommaren så ljuvligt i grönt, inte frågar han sig om det kan vara lönt. Han gör gullvivan skön och sånglärkan fri, helt utan tanke på ekonomi. För det bästa i livet är gratis och fritt och ges utan tanke på mitt eller ditt. Njut sommaren som gåva ur skaparens hand och bidra själv med en blomma ibland. Det var Atle Burmans ord. Och när det gäller krassen som vi ser här på bilden, den är vacker, men man kan till och med äta både blommor och blad. Det är fantastiskt. Här får vi en glad vårhälsning av Marita Sävhammar. Lila syrener, en fjäril som hittat dit. Som vi älskar syrener. Doften och blomsterprakten med föraning om sommarlov och semester är otrolig och något jag drömmer om varje år. Och att se alla fjärilar som kommer för att ta del av blommornas nektar. Enligt blomsterspråket betyder syrenen: trogen syskonkärlek ägnar jag dig. Alla har vi nog doftminnen av syrener. Det är ju den blomma som mest karaktäriserar skolavslutningar, då alla samlas för att sjunga och glädjas över sommarens ankomst. I år blir det nog annorlunda. Festyran kommer väl av sig. Men syrenerna blommar troget ändå, och alla vackra fjärilar i sina olika färger kommer till våra blommor, och jag har redan sett flera stycken sorter ute i trädgården. Guds skapelse fortsätter att glädja oss. Jag kan inte tvivla på att den skapar han ligger bakom varje underverk i naturen. Min tro på Gud blir bara mer övertygande ju äldre jag blir. Förresten, även syrenen kan man äta. Margareta, eller Maggan Bratt som vi säger, har bidragit med denna otroliga bild som andas harmoni och ro. I den kan vi sakta glida fram tillsammans mot framtiden. När jag tittar på Maggans bild så får jag associationer till Bibeln, där Jesus stillar stormen i Matteus evangelium 8:23. Lärjungarna och Jesus var ute på sjön och Jesus la sig och sova i båten.
Då blev det plötsligt stark sjögång att båten nästan försvann i vågorna. Men Jesus fortsatte att sova. Lärjungarna blev rädda och väckte Jesus. Herre, hjälp oss! Vi går under! Jesus sa, varför är ni rädda, ni trossvaga? Så reste han sig upp och hutade åt vindarna och sjön. Och det blev alldeles lugnt. Jag tror precis som på Maggans bild. Lugnt och stilla. Folk blev häpna och sa, vem kan han vara? Till och med vindarna och sjön lyder honom. Ja, för mig är Jesus Guds son och min bäste vän. Anita Fagerström, hon var med och grundade målargruppen 2008. Hon har målat bilden av ett cyklande par. Tacksamhet för varje dag, lovsång varje andetag, så vill jag sommarandas, har någon sagt. Paret på Anitas bild färdas tillsammans mot ljusare tider. De färdas mot ljuset och håller varandra i hand. En sann bild av gemenskap och trohet. Den ger också en känsla av harmoni och hopp och dröm om att sommaren är i annalkande. Det blir ljusare med tiden även om det just nu är kämpigt och jobbigt. Några ord av Atle Burman igen, min favoritpoet. Herre, hjälp mig lämna över all min ängslan för mitt väl. Du vet bäst när jag behöver hjälp av dig till kropp och själ. Hjälp mig ödmjukt stanna till och känna efter vad du vill. Och hjälp min vilja bli så fri att allt som är mitt rätta jag kan redskap för din vilja bli. Ske din vilja varje dag, skrev Atle Burman. Denna otroligt vackra ängel har Lena Domäng målat. Att änglar finns för att vaka över oss är nog ingen hemlighet för någon. Kanske har du som lyssnar upplevt ett särskilt beskydd vid något tillfälle. Sångförfattaren och poeten Nils F. Nygren skrev följande. Hur kan vi bära nöden ibland? Vad kan det vara för osynlig hand som räcker bägaren utav tröst när det är nattsvart i vårt bröst? Kanske en ängel invid dig står och följer med dig vart du går. Bibeln har lovat hjälpa genom dem så att vi alla ska hitta hem. Glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det och de kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm inte bort att änglarna finns. Låt oss be. Välsigna oss alla, Herre, i målargruppen. Du vet hur roligt jag har att vi trivs tillsammans. Och välsigna också våra nära och kära. Och välsigna dem som på Facebook har deltagit i denna gudstjänst. Du, Gud, vet vad vi alla behöver. Herre, när vägen är svår, må vi känna att du vandrar med oss. Låt ditt ljus vara vårt ljus. Låt din kärlek vara vår kärlek. Låt din väg bli vår väg. Gud, låt oss gå i frid som dina älskade barn. När vägen är lång, må Guds ande bära oss. När vägen är farlig, må Guds skyddsänglar omsluta oss. Amen. Hans ord skall bära.
Hans kärlek är den vind som far vår dröm över hav och land. En dag ska komma, en morgon gry, ett ljus ska stiga fram så mörker och tvivel fly. Ett bud om frid till jorden ned, en gåva ur hans hand, en spegling av Guds härlighet för sol.